если им важно, ну, то есть у нас как бы есть некоторая ответственность за них, так или иначе, да? То есть мало ли что случится, там прогоны большие, ветер встречный, 80 километров, жилья нет. И насколько они отдают себе отчет, насколько они верят в свои силы, понимаешь, мне как бы тоже важно понять, да? То есть второй вариант, я их сопровождаю. Стройка второго туннеля идет. Она еще заморозили. Вот здесь второй туннель строят. Все. Все. 7 километров протяженности. И здесь в туннеле идет вот такое место.
Ja, idag är vi på etapp 3 då. Och det var lite tjurigt på morgonen. Snöfall. Och det var första timmen fick vi köra i rätt hård skare under nysnön. Det var en centimeter tjockt skarlager. Men nu lättar det lite grann när vi har kommit ut på bättre is. Så det ser rätt okej ut. Till och med lite klar himmel där framme. Och här är de höga Baikalbergen. Katjalnikovski. Mycket nära hem. Och jag har just precis gjort det kul. Höll på att laga benet. Med vita vidder. Русский водка. Здравствуйте. Это игра, Бородик.
kul. Baikal. Great. Sen har den jävla skidåkningen. Ja. Och nu äntligen öppnar sig vidderna, tror vi. Så kanske vi kommer fram till vårt härberge idag. Som skulle komma till igår egentligen, men så är det här livet. Allting är inte förutsägbart. Thank you.
Kom och kika. Massor, ja, massor. Åman, åman. Thank you.
Конечно, сон волшебный проверить захотел, ко впадине глубокой на лыжах прилетел, ко льду приложил ухо, услышал в глубине я песни на знакомом волшебном языке. Языке. Bye.
isen. Svårt att se sprickor. Konstigt ljus. Här borta i horisonten har vi Pichenka, tror det heter. En berömd utsiktspunkt. Sen har vi Björn här. Vad har vi för dag idag, Björn? Ja. Ja, och för min del så känns det som att jag är nästan lite trött på att åka skridskor idag. Är det lite slak i kroppen kan man säga. Så är det. Här kanske vi ska gå in och fika nu. Vi får se. Ja, det här är Alexanders fina bastu. Här är Alexander. Han har byggt den här bara för oss, tror vi. Den är färdig för en månad sedan. Helt fantastiskt fin. För de som undrar över hatten så är det rysk sed att man skyddar hjärnan när man bara bastu. Med en liten filthatt. Det är ganska varmt. Men granris istället för björklöv, det är faktiskt helt okej. Jag trodde det skulle vara vassare. High five! Спасибо! Oh!
Här har vi... Vad heter du nu? Porrevinne heter det. Det betyder halvvägs mellan Listvjanka och Sludyanka. Så här finns isen idag. Drivor. Och lite åkbart emellan. Solen har dykt upp för första gången på de här dagarna. Ja. Och Björn har hjälpt mig igång med lite värmepåsar för mina fingrar är lite kalla nu. Det var 25 grader i morse. Och kan det vara 20, 18 nu kanske? Ja. Så vi slutar filma. Vilken dag var det förresten idag? Det var 31, va? Nej, herru! 1 februari 2018! Oj, okej. Ja, vi kör på det. Dags att säga farväl från Baikalsjön. Men jag har gjort en fantastisk resa Björn och jag. Och avslutar på gott humör och lite småskavanker här och var. Träffat mycket roliga människor, mycket fin skridskoåkning, mycket tuffa strapatser. Men det var värt det.